Hejsan och välkomna till en ny vlogg som sagt. Jag står i min hall, i våran hall. Väskorna är här och vi ska bege oss till Rhodos, Grekland. Och vi står precis här nu bara att diskutera om det är något vi har glömt. Annars ska vi sätta oss i bilen. Pappa ska köra oss till flyget, men för vi åker till honom och plockar upp honom och tar han våran bil sen. Så följ med oss till Rhodos. Det blir inte riktigt en veckovlogg, alltså ni får inte 7 kanske vloggar, men ni kanske får 5, jag vet inte, vi får se. Men nu åker vi till Rhodos. Vi ska ju åka till Rhodos och vi ska åka härifrån Kalmar. Alltså vi hade inte tänkt åka på semester nu. Men jag ville göra något innan adventskalendern har börjat. Och när ni ser de här vloggarna så har antagligen också adventskalendern har börjat. Så antingen har ni fått några eller så får ni några när som helst. Men hur som helst så ville vi unna oss någonting fint innan det. Och vi hittade en jättebillig resa här då med Ving. Eller nej, var vi köpt den? Jo, Ving. Med här direkt från Kalmar. Så vi åker 16.45, nu är klockan 14. Vi ska bara åka och köpa några smaker, för vi ska hämta något på apoteket och lite så. Så det gör vi bara lite snabbt. Sen ska vi åka till Rhodos. Och ikväll är vi där. Alltså det är sånt jävla ljus, du vet, så här som man knappt kan ha ögonen öppna. Nu har vi i alla fall köpt After Sun, det hade vi ingen kvar hemma. Och massa såna här skoskavsplåster. För vi ska promenixa den här semestern, eller hur Fredrik? Det ska vi. Kan jag gå här? Nej, de kan köra först. Bra att vlogga, titta i kameran och göra samtidigt. Nu ska vi åka till pappa, sen ska vi åka på semester! Yes. Nu är vi på Kalmar flygplats. Yes. Pappa har kört oss då, eller han åkte med. Så här ser våran lilla flygplats ut. Den är inte stor, den har en hel terminal, älskling. Ja, 2 gater. 2 gater, det är vad vi har. 1 security line. 2 faktiskt. Är det 2? Nej, det är 1 security, men det är 2 ingångar till security. Det är 2 sådana man kan scanna saker i. Okej. Ja, åker vi. Ja. Baren har aldrig varit öppen när jag har varit här, men jag har också aldrig åkt charter härifrån. Nu är det typ en timme till boarding, eller? Inte riktigt, 45 minuter. Ja, 45 minuter. Fredrik har hittat, vad har du hittat? En breezer och en kallöl. Vad kostade det? Det kostade 85 kronor styck. Och dra åt pipsnägen, ja. Men det var gott, eller? Det var gott. Ja, det är bra. Hej, älskling. Hej. Nu sitter vi på flyget, vi gick på allra först. Ja. Det var bara en slump, vi satt nära kanten och cyklade på allra först. Ja. Så folk håller på att boarda nu lite för fullt. Hur känns det? Det känns bra. Okay. Nu måste vi prata. Vi har bara suttit typ 45 minuter kanske på, ja, på flygplatsen eller så. Eller lite mer kanske. Det är en fördel att flyga från en liten flygplats. Är det verkligen? Fredrik valde en premiumrätt till sin meny. Vad är det, ja, för någonting? Prata högt. Jag vet inte vad det är för någonting, det står inte. Det ser ut som potatis, ska jag tänka. Ja, gör det. Och en köttbit. En köttbit. Och så är det vad är det där uppe då? Lax. Och sen är det lite ost och en brownie. Ja, jag ska äta hälften av det. Ja. Jag valde en van. Men kolla detta då. Ja. Den måste ju vara jättesöt. Jag valde den vanliga och det är... Det var... Pannbiffar med pepparsås och potatismos. Och det här vet jag inte vad det är. Vi ska se. Tack. En liten sallad, frågetecken. Ja, muffins. En muffins. Ja. Det ser helt okej ut tycker jag. Ja. Hur var maten, Fredrik? Det var faktiskt väldigt bra. Positivt överraskad. Fredrik tog ju typ en sån premium... Kött, ja, precis. Vi sa det, vi testar en. Alltså vi tar inte 2 samma. Jag tog den vanliga typ 3 rätter, känner jag vad man ska säga. Standardmålet. Och du tog premium. Alltså mitt var skitgott. Ja, jag tyckte min var jättegod. Alltså långt över förväntan för flygmat. Så är det, hur långt över flyget? En timme eller? En och en halv? Så då är vi på halva. Nästan. Där tror vi. Nu är vi vid bagageklimet. Det var först ut. Ja. Vi åkte en sån här liten buss. Jag vet inte hur mycket ni hörde på förra klippet, men vi kom på först förut. Vi gick av först. Och vi står nu vid bagageklimet först. Vi står här och väntar. 21.29, men det är ju... Nej, det är förra. Nej, sånt. Den stämmer ju inte i alla fall. Ah, ja, springer. Nu står vi här i alla fall. Det är landing time. Jaha, okej. Okay. Vi har fått våra väskor, eller hur, älskling? Sist vi var på den här flygplatsen, för vi har varit på Rhodos en gång innan. Och då lämnade vi inte resorten, för då åkte vi med alla mina syskonbarn och hit och dit. Och det var 2 år sedan min pappa fyllde 60. Så, men vi kände igen flygplatsen i alla fall. Nu ska vi åka till hotellet och se om det står vårt namn på någon av skyltarna här ute. Här står det med vingskyltarna som på en riktig charter, älskling. Känns det bra?
det kommer kännas bra när vi kommer till hotellet. Berätta vad du sa när vi stod här förra gången. Ja, så bara. Vad berättade du precis för mig? Ja, men att vi stod här typ en timme förra gången. Ja, med fyra eller tre skrikande barn. Ja. Det var utmärkt. Vi är framme. Så här ser det ut. Jag vet inte hur mycket det blåser, men trutar mot väskorna här. Okej, här är då vårt rum. Vi bor precis vid hissarna. Det är ju inte vad man önskar, kan jag säga. Ett litet badrum. Det ser i alla fall sjukt fräscht ut, Fredrik. Det gör det verkligen. Det sa vi, det är vårt enda krav när vi har betalat så här mycket pengar för all inclusive. Och det är att det är fräscht. Och det ser det i alla fall ut att vara. Det är dock 6000 grader varmt här inne. Ett litet rum så här. Vad tror du? Ja. Sen har vi då en liten balkong. Sounds cool. Väldigt fin view, älskling. Tjusigt. Rakt ner på gatan. Okej, vi ska gå ner lite i alla fall och titta. Jag är lite sugen på ett kvällsbad. Frågan är om vi ska byta om till badkläder under, Fredrik. Ja. Och om det går, jag vet inte hur länge poolen är öppen. Men... Havet är lagöppet, eller hur Fredrik? Fredrik står också här och öppnar sin. Det är inte så stort. Men man får vad man betalar för. Det är en bekväm säng. Var det? Vi får väl se. Om våra stackars gamla ryggar överlever. Bekväm säng. Nej, men säg inte så. Nu börjar han. Klagmästaren. Nej, jag får jobba lite först. Förlåt? Jag får jobba lite först. Ja, min spegel här, kan jag sitta och sminka mig? Vad säger du, bubbis? Det var ingen smink med dig. Jo, jag har smink. Har du smink? Ja, som jag aldrig kommer använda. Nej, varje semester samma visa. Jag ska kanske en gång den här gången, vi får se. Verkligen världens minsta hiss. Ja. Ja, men det var väl ändå, det vi hoppades på mest var ju ändå att det skulle vara fräscht. Ja. Och det var det ju ändå. Det var fint. Det var nyrenoverat. Det var jävligt fräscht. Ja. Det är inte samma sak som fint, tycker jag. Det var jävligt fräscht. Nu ska vi kolla hur badfaciliteterna ser ut. Och ta en drink, tror jag, innan vi går och lägger oss. Klockan är ändå grekisk tid nästan 11. Ja, precis. 10 svensk tid då. Så vi får se vad det blir, men vi ska i alla fall gå lite och se. Här var ett spa. Man är öppet till 9-20. Ah, här verkar det vara som lite... Kanske stängt nu, men... Här kan man spela lite biljard. Snackbar, swimming pool. Åh, där vill vi bara se hur det ser ut. Okej, vi kan inte gå ut här nu då, men kolla. Vad tror du, älskling? Här kan jag se jättebra ut. Okej. Lite mysigt med det här trädet och bara... Ja, verkligen. Ja, vi får se imorgon då. Okej, sen fanns det också en minimarket här. Det var där. Nej, vi kan gå upp här. Ja. En minimarket och sånt här nere också. Toaletter. Jävligt fräscht. Det verkar att det är nyrenoverat i alla fall. Det gillar jag. Det är mitt största krav på hotell. Att de är fräscha. Här är en av polarna, förstår vi det som. Vi har gått ut nu liksom. Och här nere är havet då precis. Vi ska gå och titta lite. Okej, så här är det ju jättefin strand faktiskt. Lite stenig men fin. Och massor av solbäddar till imorgon om vi vill. Jag och Fredrik är ju inga bada i havet människor. Men vi älskar att bada så vi kan bli övertygade. Nu är vi inne lite i en supermarket bara. Och här verkar de, det här låg precis vid hotellet. Vi ska bara köpa lite snacks och lite dricka. Så ska vi gå till rummet sen, klockan är ändå sent. Så börjar vi festen och så imorgon. Vad valde du, älskling? Fanta citron och... Vaniljkola till magisen. Kola utan koffein. Snyggt. Okej, jag ska visa vad vi handlar. Fredrik köpte öl. Det behöver man ju, Fredrik. Det behöver man. Jag köpte Fanta Peach. Nu kan vi se. Fredrik köpte oliver, ska du ha dem nu? Ja.
De ska vara nu. Olives. Sen köpte vi lite vatten. De ska vi också ha nu. För vi har så mycket gott med vatten idag. Lace med tzatziki. Tzatziki vadå? Flowers. Det var jag som flapp och flower, ja. Jag är lite trött. Fantasidron. Vaniljkola. Aj, aj, aj. Och rekordelig. Ja. Jag åker till Grekland och köper svensk det. Fredrik köpte koffeinfri kola. Vad ska du ha nu? En öl och en kola. Oj, oj. Okej, det tar vi strax. Markan. Klockan är typ 8:30. Vi har sovit som två små bebisar. Det är 8:30. Nu pratar jag bara i grekisk tid från och med nu. Så vi är alltså en timme före hela tiden. Vi har sovit som små bebisar. Dock måste jag säga, nu måste jag se så att det inte ligger några underkläder eller vad man nu vill. Alltså här, det är 290 sängar som bara är ihoptryckta. Och du vet, jag vet inte om det någonsin har varit på en romantisk resa med en partner tidigare. Men det är inte asexigt när man ska vända sig om och pussa godnatt och så bara sängarna bara zoom. Så jag ska ta reda på i våran bokning vad det faktiskt står om sängarna, för det brukar stå. Och ärligt talat kanske gå ner och kolla om det finns ett annat rum på grund av det. Annars är det jättefint. Men lite, det där är jättetråkigt faktiskt. Man kan ju inte, alltså vi gillar ju typ att ligga och titta på film och så på semestern. Det gör ju vi aldrig annars. Och det kan vi inte göra den här. Eller jo, vi kan ligga på varsin mitt i säng och bara, ja, ni vet. Men nu ska jag sätta upp håret. Fredrik är och duschar. Och, eller han har precis duschat klart. Och jag ska bara sätta upp håret. Sen ska vi gå äta frukost. Berätta vad som hände. Vi fick faktiskt ett nytt rum. Eller vi ska kolla på ett nytt rum. Vi får åka upp på femte våningen och fråga. Alltså så. För som sagt, sängarna var inget fel på dem ju. Nej, men det var 290 sängar. Ja. Så det här hade ett sånt. Så vi skulle få åka upp och titta på det nu och kolla om vi hellre ville ha det här. Mm. Håll tummarna då. Alltså det kan ju, rummet var ju jättefint. Bara det är likadant. Ja. Men att det är då en sån. Vad är det? Queen. Dubbelsäng. Dubbelsängar, precis. Okej, städerskan var där, så vi ville inte vlogga när vi var inne i rummet, men det var ju lika bra. Det var inga garderober, annars var det, vad heter det, balkong till innergården. Det var skillnaden, annars var det precis likadant, ja. Dubbelsäng. Så jättebra, så hon är på städer nu, så då kan vi gå ner och äta frukost i lugn och ro. Och sen flyttar vi rum. Ja. Okej, nu är vi med frukosten. Och vet du vad, jag blev så glad, kolla här. De står och gör kreps och våfflor på andra sidan. Okej, nu ska jag få se lite. Jag vill bara säga att jag hittar nya saker hela tiden. Här är brödbord. Här är ännu mer bröd. Alltså verkligen så fin frukost. Åh, du till frukost då? Jag tog lite kallskuret, lite varmt, en bitterbit. Och sen gjorde jag en grekisk sallad. Det fanns en grekisk sallad färdig. Ja, men jag tog den också. Okej. Och så fyllde jag på lite. Jag tog de olika barnalternativen till maggisen med Nutella på. Jag ska se vilken som är godast. Juice, och så tog jag feta också och vattenmelon och lite ananas. Jag börjar där idag. Nu äter vi. Kolla, mitt i gången ligger en kisse. Jag kommer, Fredrik. Jag är bara gosa med kissen. Hej! Åh, hej! Hej! Oj! Hur ser du med mig? Åh, du gullig. Okej, vi börjar packa nu. Vi har ätit frukost. Det var jättefin frukost, eller hur Fredrik? Det var jättefin. Alltså jag vet att det hade vi läst innan. Så vi visste att det skulle vara fin frukost. Men det var verkligen, efter första sittningen, 10 av 10. Jag kan inte önska något mer. Fredrik verkar också jättenöjd. Nu ska vi bara slänga i våra saker. Givetvis packade vi upp igår. Men slänga i våra saker och så går vi till det andra rummet. Varsågod. Hur känns din första flytt i Grekland? Jo, det känns bra. Snabbt upppackat och ännu snabbare packa ner det. Det var ändå duktigt, för vi brukar ju inte packa upp första dagen. Nej. Så att vi gjorde det, det är såklart typiskt. Men, nu byter vi dem. Jag har de nya korten. Nu ska vi se vart Fredrik gömmer sig. Här är en liten blåda.
Titta där, står en liten man och hänger på en liten vägg. Har du fått gå till den? Yes! Here you go. Thank you. Sweet cheeks. Okej, så här ser alltså det nya rummet ut då. Badrummet är lite annorlunda än det andra. Men ungefär samma. Ingen toa eller? Jo, den bakom. Han gömde sig. Så har han fått det då? Mm. Och sen, här är det då, vi har inga garderober i den här då. Utan vi har bara här, så vi får väl se hur vi plockar upp. Men ett litet kylskåp hade vi i alla fall, Fredrik. Yeah. Och här är den största skillnaden då. Och det är att balkongen är ju mycket, mycket mysigare än tidigare. Här sitter det folk. Kolla här i innergården. Där nere är poolen sen. Fredrik och jag står i varsin sida utav lägenheten, tänkte jag säga. Den här studentlägenheten. Och smörjer oss till förbannelse, eller hur Bobby? Vi ska inte bränna oss, det är fucking UV10 här. Men jag tror att vid poolen så har det ganska mycket skugga. Tror inte du, Fredrik? Jo. Jag tyckte det såg ut som på bilderna. Åh, det gjorde. Vad lätt det är att smörja sig när man är lite svettig. Ja. Det bara sitter på huden. Känner du dig smörjd? Ja. Kan du ta min rygg då? Ja. Jag vill att du ska hålla lite extra koll sen. Du vet, nu ligger mitt bioband där. Ja. Du vet där, vänta, jag kan öppna den här tror jag. Vad heter det? Där jag brände mig när jag var i Spanien. Så att, för jag gissar att den är känsligare fortfarande. Det här solskyddet kommer att sjunka igen. Det ser helt galet ut nu, men... Och kanske ska vi gå till poolen? Allt är så klibbigt. Är du älskling? Så. Nej, mycket mer. 4 gånger så mycket vill jag ha, tack. Jag känner ju knappt att du har lagt på något. Det är jätteblött. Ja, men ta det där också då, så räcker det. Och upp i nacken har jag inte känt något alls. Okej, nu är vi nere på då -1. Nej, minus ett. Så ska vi upp lite grann. Ja, ska vi gå upp lite grann till spot. Eller till swimmingpoolen. Alltså det är så varmt idag så jag gissar att det är mycket folk. Här är liksom som en liten restaurang. Här är nog lunchrestaurang skulle jag gissa, eller hur, Fredrik? Ja. Där kan vi se vad finns. Snackbar. Ja, pizza, pasta, sallad, snacks, mains. Jag gissar att vi ska upp hit då. Eller? Vänta. Jag tror inte det. Det här var innergården som vi hade. Okej, här är då som en liten grej. Men Fredrik sa att man skulle gå in här. Då ska vi se hur swimmingpoolen ser ut. Kolla här. Okej. Kolla vad gulligt. Vi bara badar och dricker en drink och har det gött. Vi ska äta lite lunch snart, sen ska vi ge oss ut lite i Rhodos stad och se vad vi hittar på idag. Det blir nog inget avancerat. Men det ska vi i alla fall göra. Det är jävligt härligt i solen och vid poolen alltså, eller hur? Mm, vad skönt. Nu ska vi äta. Det finns pizza, sallader, omeletter, snacks, pasta. Det här är minsen. Det är en väldigt, väldigt, vad heter det? Turistig meny. Ja, det är det. Vi lever vid det idag. Nu behöver vi bara få i oss lite mat. Mm. Fredrik tog en souvlaki. Ser det gott ut, älskling? Det ser gott ut. Och jag tog en halloumiburgare. Bästa med Grekland. Det finns halloumi överallt. Nu äter vi. Nu har vi bytt om. Fixat till oss lite. Lämnat hotellet som är där. Här är stranden. Det ser jättefint ut nu. Inte så mycket folk ändå. Men det kanske inte är värsta... Det här kanske inte är den mest populära delen av stranden. För det är ju liksom inte tvär mycket folk, älskling. Nej, det är något. Fint. Vi gick in på någon liten affär, liten bazaar. Vi har gått en liten stund. Kolla här. Vilken shimmer or. Gorgeous. Ska ni gå ut och titta lite, Sunny? Vad säger du, Fredrik? Ja. Säger du något av värde? Nej, men här var mycket grejer här innan. Ja, visst. Jag vill bara säga att här innanför är... deras kasino. Och jag har varit på kasino en enda gång i mitt liv. Det är med Fredrik också. Och det är... Vad var vi? Praga. Då var vi på ett kasino, för då sa Fredrik det. Du måste ju ha varit på ett kasino någon gång. Och här är deras stora kasino då. Hela den här byggnaden som är här uppe. Så det kanske vi får göra någon kväll. Vi får väl se.
Vad säger du, Fredrik? Ja, det kan vara lite tråkigt kanske ikväll. Ja. Casino Rodos. Kanske vi flyga first class hem. På charten. På charten, ja. Nu har vi stannat på en liten drinksafari. Vad tog du, älskling? Jag stod en Mastic Blue. Var den god? Den var väldigt god. Vad bra. Vad tog jag? En Mai Tai. En Mai Tai. Och var den god? Den var jättegod, jättefräsch att smaka. Fräsch ju. Verkligen. Okej, nu har Fredrik kört lite drönare på våran balkong. Vi har varit på stan, vi har druckit en drink, vi har gått, vi har scoutat, vi har gjort en plan för imorgon, mer om det i nästa vlogg. Och nu ska vi gå tillbaka till swimmingpoolen i typ en och en halv eller två timmar. Och njuta lite. Innan den stänger. Jag är så svettig så det bara rinner om mig. Du då, älskling? Ja, lite svettig. Så nu ska vi i alla fall bada, hoppas att det finns någonstans för oss att sitta. Hoppas, hoppas. Skugga. Hej. Går det för dig? Det går bra för mig, går det för dig? Det går bra. Är det skönt i pullen? Jag var borta och beställde lite snack till mig och Fredrik. Ooh, det går ut ju. Jag tog också en öl. Vad tog du, Fredrik? En Cola Zero. En Cola Zero. Vad tror du, det ser god ut ju. Ja. Klockan är egentligen typ middagstid. Klockan är 17. Oj. 17, men vi kommer säkert äta middag lite senare. Så vi tog en liten snackaroo. Eller hur, älskling? Varsågod och snackaroo på. Jag vill bara säga att vi skulle bara lägga... Vi gick upp från poolen. Alltså poolen stänger vi klockan 18. Det är väl ända hittills med hotellet som jag inte älskar. Men det här är ju klassiker. Alltså det här, den här diskussionen har vi haft i varenda resevlogg. När vi var i Thailand, när vi var i... Nej, i Thailand, då fick vi bada oss inte vi ville. Så i mappen i alla fall. Ja, i Thailand kunde vi göra det. Men oj, men Sansi var däremot samma diskussion jämt i alla fall att poolen var stängd så tidigt. Hur som helst, så satt vi där nere till strax efter klockan 6. Sen skulle vi, sen duschade vi och sen skulle vi bara ligga på sängen i 5 minuter, nu är klockan 8. Eller strax klockan är 8. Det är vad det är. Jag sa lite till Fredrik, vi gör väl vad vi vill. För vi är ju vuxna och vi är på semester, eller hur, Fredrik? Ja. Så, whatever. Nu ska vi bara bestämma om vi ska gå och äta middag. Och jag skulle vilja, mitt förslag var att vi skulle hyra bil imorgon. Och åka, vi såg en buggy, alltså det var en bil, men det var som en sån här liten beach buggy typ som man kunde hyra. Och den ville jag, men Fredrik hade inte fått svar. Så nu ska vi bara titta lite på nätet och bestämma oss vad vi ska äta. Är du pigg nu, älskling? Nej. Kommer du bli pigg snart? Ja, det gör. Ja, vakna till liv sig. Ja. Ja. Jag vill inte att ni blir rädda nu. Men jag sitter här för jag tänkte att jag skulle sminka mig. Fredrik, kan du berätta för mig antal gånger vi har varit på semester där jag har sminkat mig? Det är inte någonting jobbrelaterat. Det här är första gången tror jag som du plockar upp sminket överhuvudtaget som du har med dig. Jag kanske har sminkat mig någon gång, men jag minns typ inte ens det själv, ärligt talat. Så jag ska bara sminka mig lite fort, sen ska vi gå ut och äta. Fredrik har hittat en bra restaurang i närheten. Ja. De hackar din öl. Men var inte så bra. Nej. Inte som de andra vi drack. Nej.